Uppgift 24 eller uppgift 26 i matte 2C. Okej, okay, ställ upp och tryck för rad 4 och rad 5 som ni ser här. Jag studerar lite, jag har studerat innan. Men ni ser att den första raden har vi 1, 3, 5 och 7. Så började de med 1 och sen addera 2. Den andra raden började med 2 och sen addera med 2, 3. Så det måste kunna börja med 4 där då. Och femte raden skulle vi ta 5, 7, 9 och sen 11. Sen vad de gör där, multiplicerar de mellersta. Multiplicera mellersta. Multiplicera mellersta. Så vi kan väl multiplicera mellersta. 7 gånger 9. Och sen subtraherar de. De två som är första och sista. Det gör de här också. Det gör de här också. Så vi gör det här också. 4 gånger 10. Och sen här är 5 gånger 11. Är lika med. Så ni ser nu. 6 gånger 8 är 48. Minus 40 är lika med 8. Här är det 63. Minus 55 är lika med 8. Hoppas jag. Plus 8, 63. Jo. Så här är det vår n nu så. N. Och sen. N plus 2. Den tredje. N plus 4. Den fjärde är N plus 5. Vilken talen är i rad N? Vilka är talen? Så N. N plus 2. N plus 4. N plus 6. Förlåt. Det där är talen. De fyra då. Och sen är det tryck i rad N och visar förenklade. Så vi, det första, är mellersta, så har vi N plus 2. Multiplicerar det med N plus 4. Och sen subtraherar det de som är utanför, eller första och sista. Så N multiplicerar med N plus 6. Jag vet inte varför jag tog den där. Så. Och vi skulle bevisa att den där är 8. Så om vi har, vi multiplicerar den, så har vi 1 upphöjt till 2. Addera med 4n. Addera med 2n. Addera med 8. Så där har vi med 1 upphöjt till 2. Minus 6. Som ni ser nu kanske, den här blir 0. Den och den blir, och den där blir 0. Här vi bara 8. Ja, det stämmer ju. Ja. Det blir 8 hela tiden. När man använder det här mönstret då.